Hej! Nu på morgonen släppte vi vår rapport för det tredje kvartalet. Och det här är en rapport som vi är väldigt nöjda med. Vi gör vårt bästa kvartal någonsin sett till både omsättning och resultat. Innan vi går in på rapporten så tänkte jag börja med att berätta lite grann om vår verksamhet. Vi bedriver Railcar-koncernen i 3 olika verksamhetsområden. Vi gör entreprenad där vi utför spårunderhåll med egenutvecklade maskiner och avvattningsåtgärder. Transportverksamheten utför gods, entreprenad och specialtransporter med egna lok och förare. Och genom teknik så sker utveckling och transformation av både lok och maskiner samt att vi genomför service och underhåll. Tittar vi på vår marknad på järnvägen så ser det väldigt intressant ut. Underhållsskulden på svensk järnväg är väldigt stor och behovet av en väl fungerande och hållbar järnvägsinfrastruktur är avgörande för svensk industris konkurrenskraft. Transporterna på järnvägen förutspås samtidigt att öka med 50% fram till 2040. Det innebär att underhållet behöver effektiviseras för att minimera påverkan på trafiken på järnvägen. Och medlemskapet i NATO det ställer dessutom ökade krav på järnvägens robusthet och tillförlitlighet. Att järnvägen är i fokus har därför enkla och naturliga förklaringar. Tittar vi då på våra highlights för det tredje kvartalet så har då Trafikverket släppt ett förslag på en ny nationell plan. Huvudfokus i planen är arbetspendling, konkurrenskraftigare näringsliv och stärkt totalförsvar. Järnvägen är prioriterad i planen och omkring 80% av planens namngivna investeringar går till att utveckla i huvudsak befintlig järnväg. Samhällsekonomisk nytta har varit en vägledande princip för satsningarna i planen. Det medför i praktiken att de metoder som används för de olika underhållsarbetena ska vara så effektiva som möjligt och bidra till en långsiktig robusthet och tillförlitlighet. Det ställer krav i upphandlingsprocessen. Billigast pris är långt ifrån alltid det bästa långsiktiga alternativet. Fokusområdena i den nya planen är en bra möjlighet för oss på Railcar eftersom vi under lång tid har utvecklat effektiva maskiner och metoder. Om vi då går in på själva rapporten så kan vi summera det tredje kvartalet med, som jag var inne på tidigare, rekordomsättning som uppgick till 196 miljoner. Att jämföra med 169 året innan. Rörelseresultatet uppgick till 30 miljoner mot för i fjol då vi hade 20 miljoner. Och det här motsvarar en rörelsemarginal som även den ökade till 15,4%. Och det här är alltså vårt bästa kvartal någonsin sett till både nettoomsättning och resultat. Och det är i huvudsak transportverksamheten som har utvecklats väldigt positivt tack vare nya beredskapsuppdrag. Men också genom de säsongsmässigt höga volymerna av entreprenadtransporter. Det här ger en bra hävstång på marginalen i hela koncernen. Då den höga beläggningen ger oss möjlighet att nyttja våra resurser på ett effektivt sätt. Vi har dessutom haft en hög tillgänglighet på våra lok. Tack vare ett fördjupat samarbete mellan transport- och teknikverksamheten. Och det är ett bra exempel på hur vi utvecklar samarbeten och arbetssätt inom koncernen och hur det bidrar till ett starkare Railcar. Tittar vi på vår finansiella utveckling så ser vi det nu också att omsättningen ökar lite grann. Och då ska vi komma ihåg att ökningen från beredskapsloken är inte med fullt ut eftersom det här avser 4 kvartal bakåt. Så vi kommer att se en fortsatt ökning tack vare det uppdraget. Tittar vi sen på rörelseresultatet så ser vi också att det är på väg uppåt. Och där vi ökar resultatet sett till både föregående kvartal och början på året som var lite tveksamt. Marginalerna likaså ökar och långsiktigt så har vi ett mål att uppnå 1 miljard i omsättning och 13%. Och det är fortsatt det fokus som vi har framöver. Tittar vi då på utvecklingen i våra respektive segment och börjar på entreprenad. Så ökade nettoomsättningen inom entreprenadverksamheten.
det tredje kvartalet till 72,6 miljoner. Vilket är 6 miljoner mer än föregående år då vi hade 66 miljoner i omsättning. Och det här är en ökning med 9% jämfört med motsvarande period föregående år. Både entreprenad- och liningverksamheten har under kvartalet haft en hög beläggning, vilket bidrar till den ökande nettoomsättningen. Rörelseresultatet under det tredje kvartalet minskade jämfört med samma period föregående år och uppgick till 4 miljoner jämfört med knappt 6 miljoner året innan. Men då tyngs resultatet i år av en nedskrivning på 1,5 miljon avseende en fordran som vi haft sedan tidigare på Railtest Nordic som försattes i konkurs under det tredje kvartalet. Verksamheten i Storbritannien drabbades under kvartalet av en mindre brand i en av vakuummaskinerna. Och det här påverkade pågående uppdrag och gjorde att vi fick en negativ effekt på både omsättning och rörelseresultat. Och hade inte den här branden inträffat så hade den engelska verksamheten bidragit med ett positivt rörelseresultat under tredje kvartalet. Tittar vi sedan då på transportverksamheten så har nettoomsättningen ökat med 23,2% under det tredje kvartalet 2025. Och föregående års kvartal så uppgick det till 113 miljoner. Den ökade nettoomsättningen för det tredje kvartalet det förklaras till stor del av en hög volym entreprenadtransporter samt de nya beredskapskontrakten som har inletts under året. Entreprenadtransporterna som är beroende av antal spårbyten, de ser vi nu att de kommer att avta här i början på fjärde kvartalet eftersom merparten av de här utförs under sommarhalvåret. Rörelseresultatet ökade jämfört med föregående års kvartal och uppgick till 22,8 miljoner att jämföra med 15 miljoner året innan. Och tack vare den goda tillgängligheten på lok tillsammans med hög beläggningsgrad så gör det att rörelsemarginalen för kvartalet uppgick till hela 20% att jämföra med 16% året innan. Avslutningsvis teknik. Där uppgick nettoomsättningen under det tredje kvartalet till 26 miljoner att jämföra med 29,5 året innan. Och det här är en minskning då med 10% jämfört med det kvartalet. Rörelseresultatet det var däremot högre än i fjol och uppgick till 3,3 miljoner att jämföra med ett minusresultat på 1 miljon. Lokverkstaden i Långsele har fortsatt hög beläggning vilket lyfter hela tekniksegmentet. Och en högre beläggningsgrad i verkstäderna kombinerat med den tidigare personalökningen bidrar nu till ökad effektivitet och marginal. Om vi sedan tittar framåt så ligger fokus nu i tekniksegmentet den närmaste tiden på att hitta nya externa uppdrag. Både i verkstaden i Skelleftehamn men också i Långsele. Och långsiktigt så strävar vi efter att utöka vårt erbjudande oavsett om det handlar om nybyggnationer, livstidsförlängning eller löpande underhåll. Försäljningsarbetet har även intensifierats för att öka andelen externa uppdrag i framförallt Skelleftehamn. Transportverksamheten den fortsätter att växa och här vill vi vara tydliga med, vilket vi också har varit tidigare, att ska vi uppnå våra mål på 1 miljard så behöver vi få nya uppdrag i transportverksamheten för att klara av att uppnå det målet. Och det är i grunden vår höga leveranssäkerhet som gör att vi har goda förhoppningar att kunna erhålla nya uppdrag. I England så har vi som ni vet under en ganska lång tid haft utmaningar. Det pågår just nu diskussioner med Network Rail för att säkra en grundvolym i England för det kommande året. Och det här kommer att vara avgörande för hur den här verksamheten kommer att se ut i framtiden. Och vi räknar med att de här diskussionerna ska vara i mål innan årsskiftet. Och när vi pratar om vårt sätt att arbeta inom koncernen så ser vi redan nu effekter av att våra verksamhetsområden arbetar närmare varandra. Och under det här tredje kvartalet som jag var inne på tidigare så ser vi det framförallt i vår höga tillgänglighet på våra lok. Där vi har haft ett jättebra samarbete mellan tekniksegmentet och i synnerhet då lokverkstaden i Långsele och med transportverksamheten.
Och det här har varit en grundförutsättning för den höga volym entreprenadtransporter som vi har utfört under det tredje kvartalet. Och det gläder mig väldigt mycket att de här effekterna redan nu börjar ta form. Och med det så vill jag tacka för intresset för den här presentationen. Och vill ni sedan läsa hela presentationen eller rapporten i sin helhet så kan ni gå in på vår hemsida www.railcare.se. Tack så mycket!